KG båtan 22 maj. Värmen börjar komma. Båtarna börjar ligga så. Jag tror det är ett fin dag. Det var lite testkörning här. Det är någon som kan spela in. Som ni ser, den stora båtnedläggardagen har inte inlätts. Men det finns en del stora båtar i sjön ändå. Det är några mäktiga. Det var att zooma in det där. Det blir lite grönt där uppe också.